är inte klokt den här lilla. Kolla, hon simmar efter. Ja. Vilken bad nymf. Var det kul? Ja, det är jättekul. Hon vet. Du ska ut. Åh fy fan. Och så den där lilla. Jag kommer, jag kommer. Jobbigt, det är kul. Hon är inte smart. Ja, hon tycker det är kul. Men gud, det här verkligen är inte smart. Nej. Bra tjejen, duktig! Titta vad du kan! Bra, oj! Plups! Plups! Dukati! Kom då gumman! Ja, kom då! Är det lite läskigt? Ska Grasse simma? Jag vet inte, sa hon. Jag vet inte riktigt. Basta! Grazie! Basta! Vad ska hon på henne för? Är det bara för hon låter så kul? Ja. Okej. Okej, fast inte just dit kanske. Woo!
Bonsai, dränken inte nu. Bra bonsai. Men Cleo. Kom. Duktig tjej. Bra. Hej gumman. Hej gumman. Hej Dezibel. Vad duktig du var. Så. Ja. Jätteduktig. Ja. Det är gott. Det är gott. Det är gott.